Här har vi det bra, hit når inte ondskan. Om vi bara hjälps åt, alla systrar och några bröder upp på Söder. Jag säger aldrig att jag är svensk, för det exkluderar andra människor. Jag säger att jag är svensk med avlägsen invandrarbakgrund. På istiden fanns ju inga svenskar alls. Så vi är ju alla invandrare. Vad kallar du dig för något? Jag är kurd som har bott i Sverige sedan 5 år tillbaks. Det gör dig till svensk. Ja, men du har ju varit svensk längre än alla småbarn. Fast så känner inte jag. Jag identifierar mig som kurd, även om jag skulle få svensk medborgarskap. Alltså, om du fick svensk medborgarskap och någon kallar dig för invandrare, då borde det vara åtalbart. Om du inte kallar dig för det själv. Jävla förolämpning. Ja, så känner inte jag, men jag skulle bli förolämpad om du skulle kalla mig turk. Ja, inte för att det är fel att vara från Turkiet, som det är fel att vara svensk. Men varför skulle jag kalla dig för turk? Ja, för att jag är född där och mina föräldrar bor där, men vi är kurder som bor i Turkiet. Jaha, så du är en icke-turk från Turkiet? Ja, som jag sa, jag är kurd, helt enkelt. Jaha, då ska vi se här. Nummertavlan är ju tyvärr trasig. Vem är näst på tur? Ni ser vem som är underordnad här och har störst behov av vård och omsorg. Ja, varsågoda. Alltså, vi måste komma ifrån och tänka i fasta och binära identiteter. Ja, men som svensk och icke-svensk eller man eller kvinna. Jag tänker mig att jag är varken man eller kvinna eller transperson. Utan en vågrörelse mellan det maskulina och det feminina. Jag är alla tre. Men vid olika tillfällen. Alltså just nu är jag nästan alltid man. Men det vore spännande att glida in i andra roller. Vore det inte kul för dig att lämna det turkiska helt och bli helt svensk för att sedan låta den inre vågen göra det till kurd igen? Alltså som svensk då. Man får identitet genom att inte ha andra identiteter. Jag är ingen våg mellan det manliga och kvinnliga. Jag är till exempel icke-bög. Den som kallar mig bög kränker mig. Min feministiska sida och min medvetenhet om den transfobiska normen gör att jag vill protestera mot dina homofoba åsikter. Ja, fast min förståelse för din utomeuropeiska bakgrund och det koloniala förtryck som du har blivit utsatt för gör verkligen att jag förstår ditt uppror även mot det progressiva tänkandet som också är ju europeiskt. Den transformativa paradoxen är att homofobi, som är förkastligt i väst, det kan bli en dygd i syd. Det kan bli ett normkritiskt uppror i en annan kontext. Ursäkta, pratar du med mig eller tänker du högt? Det är lätt för oss västerlänningar att tänka binärt. Att saker är på det ena eller andra sättet. Men då förbiser man dynamiken. Alltså jag tänker ofta på yin och yang. Alltså man inser att de är motsatser. Men samtidigt en enhet. Det finns en figur med en dynamik som får symbolen att snurra. Ungefär som att jag inte skulle kunna ha en fitta. Nu förstår jag inte riktigt. Min identitet är mycket stabilare. Jag är ingen vågrörelse mellan den kvinnliga och den manliga. Eller jag är ingen snurra. Jag är kurd. Nästa. App. Du ser väl att det är en rasifierad man här? Ja, och du är en vit, icke-rasifierad kvinna. Ja, det är faktiskt inte alldeles givet hur en ska göra här.
Fast det är klart, som kvinna är du ju alltid underordnad på något sätt. Så jag antar att det är okej. Du tycker bättre om invandrare som ogillar Sverige och svenskar än de som gillar Sverige. Ja, det har du rätt i. Jag lider med ert lidande. Om jag skulle sätta en etikett på mig själv så skulle det vara antirasist. För rasismen är ett stort problem, eller hur? Och de invandrare som protesterar mot rasismen, de är på min sida och stärker min identitet som antirasist. Om de också själva är rasister är ingen nackdel. Vita rasister som ägnar sig åt kritiska vithetsstudier, de är också en progressiv kraft. Teoretiskt sett finns det förstås inga raser alls. Men det finns en hel del rasistiska idéer som är progressiva. Så poängen är att vi alla tillsammans måste jobba för att göra Sverige mindre svenskt. Ja, mitt projekt är att skapa ett kurdiskt Kurdistan. Fantastiskt. Det kan låta som att vi har olika åsikter, men jag är helt på din sida. Jag tror på Kurdistan som nationalstat. Allt handlar om det är nationalism i Sverige eller i länder med kulturer. Identitet är inte bara att vara något. Identitet är även att vara emot. Jag är till exempel antiturk och antibög. Där har du en poäng. Vet du, jag har också en stark anti-identitet. Jag är antikonsument. Varje gång jag köper något så bejakar jag min antikommersialism. Jag köper alltid under protest. Min devis är: ge välvilligt, köp motvilligt. Ja, den säger väldigt mycket om hur jag är som människa. Ni är väldigt ängsliga att stoppa oss invandrare i fel fack. Då tror ni att vi blir kränkta. Alltså jag som vit svensk man, jag kan kränka andra men inte bli kränkt själv. Däremot blir jag ofta våldtagen av samhällskroppen. Och då är det inte konstigt att vilja slå tillbaka. Hårt och målmedvetet och samhällsomstörtande. Du menar revolution? Ja, nästa. Men det är klart att det är den här försummade mannen. Fast vänta lite. Det var väldigt dåligt här. Det känns nästan som att jag är lite våldtagen. Samhällskroppen. Det skulle vara okej för det om jag gick före kanske. Ja, absolut. Ja, vad snällt. Det är för intimt. Här har vi det bra. Hit når inte ondskan. Om vi bara hjälps åt. Alla systrar och några bröder. Söders hjältar.